10. 5, 4, 3, 2, 1, kör. 250. Höger 6, vänster 6, 180. Vänster 3 minus, halv lång hinder inner. 60. Höger 4 plus, halv lång. 80. Sen höger 2 hinder inner. Yep. 40 krön 400. Japp. Så har du höger 6 vid hus 200. Den sträck i vägskäl efter hus hinder inner. Yes. Och ytter. 40, krön 150. Krön 180, bara gasa på. 150, så när det kommer krön till 180. Lyft 250. Höger 2, hinder inner. Vänster 2 minus, hinder 120. Öppen höger 1, halvlång, hinder inner. Vänster 2 plus, kom in. Vänster 2, vänster 1, hinder inner, 80. Öppen hål och höger, hinder inner, 150. Höger 1 i vägskäl, hinder inner och ytter. Pass upp. Litet krön, osynlig. Vänster 2 minus, runt trädsten, ytter. Yep. 200. Vänster 4 plus, 30 krön till öppen höger 1. Hinder ytter och inner. 200. Jag kollar. Ja, bra. Ja, krön 30. Vänster 1 i vägskäl. Asfalt. Öppnar halv lång. 150. Oj. Så här, vänster 1. Kommer 200. Höger 6 där framme, 300. Går så fan. Vänster 5 plus, 200. Sen är vänster 5, 60. Sen är varning, hinder, håll vänster. Vad sa du det var? Varning, hinder, håll vänster. Vänster 5 minus, 50. Höger 5, 300. Håll vänster, ja. Oj. Och så höger 5, 300. Höger 1 i vägskäl, hinder inner, grus. Japp. 300. Oj. Sen är krön 80. Sen är tvär hårnål vänster. Yep. I vägskäl på asfalt, hinder inner. ...150... krön 150. Vänster 5 plus, 40, höger 5, 180. Tvärhorn och vänster i vägskäl, hinder ytter. Höger 1 i vägskäl, hinder inner, grus 50.
Pass upp, höger 2 plus, smalt. Till vänster 4, halvlång. Krön, 30 sen, höger 2. Yes. 100. Krön, 200. Lyft vid M-skylt, 400. Sen är höger 2, hinder inne omgående, öppen vänster 1 i vägskäl. Och den är också hinder inne på. Yep. Då går vi in på asfalt. 150. Höger, vänster. 150, bara gassa på. Och så 200.